Jag hälsar er hjärtligt välkommen till direktsändning på Micke Dahls blogg-tv och på bamboozer.com. Det ska handla om Melodifestivalen, för imorgon så är det dags för den tredje deltävlingen i Göteborg. Och med mig på telefon, han hör mig inte riktigt hundra, som hoppas på detta att han kommer att göra det emellanåt. Det är MIP Medias Mikael Persson. Tjena Mikael, välkommen till min blogg-tv här. Tjena! Allt väl i Göteborg? Ja, alltså det var den tur att jag körde som jag gjorde idag. För att de säger ju att i morse så skulle det komma snö, men det har det gjort nu i eftermiddag. Så att här är det rätt många som är förvånade över hur insnöad man kan vara. Om man nu får använda det uttrycket, insnöad i slagsammanhang. Påverkar det tidsplanen för genrepet här som ska börja klockan 8, eller om man kör igång enligt tidplanen? Ja, det lär oss att man kör igång. Det här är ju liksom, just nu så är de igång och värmer lite med publiken här som ni kanske hör i bakgrunden. Och det är ju så att det är insläpp redan klockan 6 och här har alltså varit en strid ström och jag har inte hört något annat än att genrepet ikväll faktiskt kommer att vara fullsatt. Om vi då tar och tittar på den tredje deltävlingen i morgon. Idag har ni genrepet, men imorgon i tv. Om du jämför det du har fått höra idag på generalrepetitionen jämfört med de andra två deltävlingarna, får vi något bättre att titta på? För det har ju inte varit så himla bra, om jag ska vara ärlig. Jag tänker att du sa någonting om den tredje deltävlingen kontra de andra två. Ja. Och det kan man bara konstatera att jag pratade med Måns Zelmerlöw inför idag, alltså vi träffar programledarna här nu, och han var helt övertygad om att detta var en betydligt bättre omgång, även om han inte ska uttala sig om det. Och jag tror nog att jag har tyckt att omgångarna 1 och 2 har faktiskt lämnat en del att önska. Trean här kanske, där är en del slagerlåtar som ju faktiskt kommer att ett, gå på dansgolvet, två, som man kommer att gå och nynna på, även om man kanske inte vill det riktigt. Om vi tittar på deltagarna och jag bara flyttar igenom dem så här, så är det ju, jag känner igen Alcazar, jag känner igen Darin, Eli Lanto. Sen är det ganska okända ansikten för mig. Erik Linder, Getting Domain till och med, Timotej, Crucify Barbara. Vad är detta för någonting? Ja, om vi... Timotej kan vi ju börja med, det är ju tvål för övrigt, men det är fyra stycken tjejer som, jag vet inte riktigt vad jag ska jämföra dem med, men om man, när jag tittar på dem idag så tycker jag att det kändes som Family Four möter Nordman, Sarek och lite Ukraina, det här bidraget som vann för några år sedan. Det låter som pyttipanna. Det är alltså Cecilia Kalin, Bodil Bergström, Elina Torsell och Johanna Pettersson, fyra tjejer från Västergötland som ställer upp. Verkar lite osäkra. Idag på repet så verkar det inte funka alls. De hittade inga kameror och de hittade liksom inte riktigt rätt heller. Va? Men samtidigt är det kom och det här. Va? Så att man, det, de kan säkert fälla. För mig känns det ju att det finns två givna direkt, alltså går till Globen, och det är ju Darin och Alcazar. Jag har inte hört låtarna. Håller du med mig? Ja, alltså Darin är ju den som är absolut självskriven. Ja. Han har ju inte, han har ju varit efterfrågad av Christer Björkman i många år att faktiskt vara med. Och nu är han med och han kommer att gå till Globen, och jag tror med största sannolikhet att den låten han har kommer att bli framröstad som den som går direkt i Globen. Du tror det? Om man ska titta på Alcazar, modern disco som faktiskt funkar också, ett rätt snyggt nummer. Jag skrev på min egen sida innan idag att de hade färger som såg ut som en modern julgran, lite lila och lite grönt, men det är kort och så har de ju plockat in en ny tjej istället för Bjärnums Annika Fjöre, Elina Hedlund. Jag tycker att det funkar nog också, så att det är nog väldigt dåliga odds. Jag sitter bredvid Svenska Spels representanter på plats där. De har webbsändningar härifrån, och de konstaterar nog också det att det är de lägsta oddsen på de två deltagarna. Det här att man kan lyssna på låtarna innan, de körde Susannika Lantz innan idag, man kan lyssna lite på webben. Är det positivt för tävlingen, tycker du?
Det här att man kan lyssna på låtarna, de spelades i radion innan idag. Du kan lyssna lite på, är det positivt för tävlingen? Innan så fick man bara höra dem en gång. Jag tror så här att man behöver nog lyssna på några av dem innan faktiskt, för det är några av dem som växer. Sen är det ju en, om man ska prata om bubblare eller som livsfarlig låt, så är det Erik Linder. Det är ju han som var med i Talang förra året. Och man kan konstatera där att det är Kenneth Gärdestad som har skrivit texten, och det är väldigt mycket 70-tal Gärdestad. Blir nästan lite frireligiöst med kör på slutet och så, men det är ett farligt nummer som faktiskt, om det är rätt människor som röstar, så kan det faktiskt också gå vidare. Jag känner så här att det är ingen artist som kanske sticker ut ur mängden här. Behöver vi inget nytt Brandstad City Slakers? Jag känner att det finns ingen artist i den här deltävlingen som kanske sticker ut ur mängden. Behöver vi inget nytt Brandstad City Slakers för att höja statusen på tävlingen? Alltså på tal om att sticka ut ur mängden, så ska jag bara nämna faktiskt, det är snart dags för oss att gå in i arenan och förbereda oss för att sätta oss och titta på genrepet. Vi har fått biljetter, vi i pressen, vi får biljetter till genrepet här ikväll. Men där är ju faktiskt en som också sticker ut och som kan få många röster, och det är Getty Domain, bidrag nummer 5 med Jeva. Just titeln betyder, om jag har förstått saken rätt, kom ihåg på Lingala. Det är hans ursprungliga språk. Han är från Kongo Kinshasa från början. Och jag tror att det där är en låt som, har man inte gått och nynnat på den innan, så lär man kunna göra det sen. Så den är verkligen exotisk. Men frågan är om den liksom håller i Melodifestivalsammanhang. Så att där är ju en artist som verkligen sticker ut. Jag ska inte uppehålla dig mer, Micke. Vi kan läsa mer på din hemsida mip.nu, även på min mickedal.se, där du kommer att bidra med lite bilder sen, kanske redan ikväll eller i alla fall imorgon. Och så får vi in och sätta dig och ta plats så att du inte missar någonting. Och vi kan höras imorgon. Absolut. Ha en trevlig kväll. Tack för att du var med. Over and out. Over and out. Hej. Hej, hej. Lysande. Nu ska jag ta väck högtalaren lite lite. Så här, nu pratar jag riktigt med dig. Men det funkade jättebra och det blev jävligt bra här med. Jag mixade in där. Jag la in dig precis som nyhetsbild. Du låg i högra hörnet och jag la dig i panorama och jag klipper in Melodifestival-loggan. Och där, jag snodde faktiskt en bild på dig när du håller näven för läpparna nästan där. Så att... Ja. Ja, kolla du sen, för det är så, själva ljudet och sånt funkar säkert jättebra. Sen är...